är det vi som jobbar bakom kameran med de tyngsta uppgifterna. Mm. Ekonomi, ljud, ljus, roddning. Det har vi inte hand om. Vem är idioten som har parkerat en röd bil? Det blev en liten sån där då. Myra, den här är helt och hållet Vanessas fel. Häng på. Lite special access så att säga till den här dörren. Kan jag följa med här? En jävligt häftig grej här nu. Nej, okej. Morgon. Är det någon av era bilar som står här ute? Helvete! Det blev en till. Det är sista, tror jag. Hoppas jag.